Har ju Axel Kvarnström här också efter matchen i Fyra Mörkelunga. Axel, en poäng hem till Vingåker, förlust med 3-2. Vad du säger om matchen? Nej, det är en svängig match. En fruktansvärt rolig match. Det är trist att torska förstås. Det är så jävla tråkigt. Men jag tror vi kommer vara nöjda över den här poängen framöver. Kanske redan imorgon. Men det är många mil hem. Långa mil hem nu. Det är alltid flip the coin i sista set. Alltså är det ju, men jag hoppas och tror att de många mejlen faktiskt kan ge det som den boost ni kan behöva, för det var en svängig match, ganska ojämn match i fyra set kan man säga, och ni lyckades vinna första och fjärde och det är riktigt en poäng. Vad är det som gör att ni tar den här poängen idag? Sam Kenton, han är makelös, jag vet inte vad han håller på med. Så här bra i anfall har han aldrig varit. Han är helt outstanding bitvis. Så kan bara någon rackare till steppa upp och ta ansvar i just anfall, då är det ju vi som vinner med 3-2. Det är jag helt övertygad om. Ja, jag upplever ju också att ni jobbar och sliter stenhårt i försvar och får upp många bollar och har möjlighet att vända. Vad är det som krävs mer än att Sam fortsätter så här? Vad krävs mer för att ni ska kunna ta ifatt Tierp? Nej, men att vi lyckas vända de här transitionbollarna, bollarna vi får upp i försvar, vända dem till egna poäng. För idag är vi ju på mer i blocken vi har varit under hela säsongen. Vi har gått ner verkligen back to basic. Det är första matchen det ger resultat. Vi blockar väldigt strikt. Vi vet vart vi ska stå i försvar. Idag ger det resultat för första gången. Så det är väl det som krävs för att vi ska vinna den här matchen. Att vända de bollarna vi får upp i försvar till poäng också. Ja, vi får väl som sagt se framåt. Jag förstår på samma att ni har ju Tierp strax. Hur ska ni göra för att slå dem upp i Tierp? Ja, spela som vi gör idag. Jag tror det räcker mot dem. Det hoppas vi, Axel. Stort tack för närvaron och lycka till framöver.